Ja, jag skulle säga att det är ännu mer tydligt fokus på fossilfrihet och även betydligt tydligare än förra versionen som då är 3 år sedan på energieffektivitet. Sen har vi också ett tydligare fokus på nya, om vi får säga nya, det ska vi kanske inte göra, men metaller och mineral, alltså de innovations- och energikritiska metallerna och mineralen som vi behöver. De är också, allt som rör utvinning och förädling av dem är också mer tydligt nu än för 3 år sedan. Trots att vi pratar väldigt mycket runt olika tematiska områden i den här agendan så är det en väldigt samstämmighet. Man ser att processerna, hela processen från prospektering och hela vägen till faktiskt återvinning hänger ihop på ett väldigt tydligt sätt. Det syns också med det man beskriver i sina utmaningar och i målen man har. Att man vill sy ihop processen. Det är jätteviktigt både för det vi pratade om tidigare, energieffektivisering, men också produktionseffektivitet och resurseffektivitet. Och det skulle jag säga att det är också mer tydligt än vad det var för 3 år sedan.